I den här uppgiften så ska vi se hur långt föremålet rör sig från t lika med 24 till t lika med 36. Och här så har vi en funktion som beskriver hastigheten. Så Arean under kurvan här då under vt grafen ger ju då den färdade sträckan. Så vi får integralen från 24 till 36 för 40 minus 40e Minus 0,25t. Dt. Och så sen plockar vi fram primitiv funktion. 40t minus 40e upphöjt till minus 0,25t. T. Sen för att det ska bli rätt här när vi deriverar det här så kommer vi minus 0,25 ner här. Så det där måste vara ett plustecken och så måste vi kompensera genom att dela med 0,25 här. 24 till 36. Så då tar vi och räknar ut det här. 40 multiplicerat med 36 plus 40 gånger E upphöjt till minus 0,25. Gånger 36 genom 0,25. Sen är det minus 40 multiplicerat med 24 plus 40 är minus 0,25 gånger 40 genom 0,25. Sådär. Och så slår vi det här på minräknaren. 40. Gånger 36 Plus 40 Gånger nu ska jag se, 40 Gånger 36 Plus 40 Och så blir det E här. Så ska det vara. Minus 0,25 Gånger 36 Sådär Genom 0,25 Så Sen minus Och nu kommer de här 40 40 Gånger 20 4 och så blir det plus 40 e upphöjt till minus 0,25 gånger 40 delat med 0,25 slutparentes x och då får vi 480 ungefär 480 så svar under tiden T lika med 24 sekunder till T lika med 36 sekunder rör sig föremålet 480 meter.